Ny hemmamatch för BC Luleå. Fryshuset nu tisdag. Hockey Larsson, du är headcoach imorgon när Peter är sjuk. Tankar inför matchen? Ja, jag får hoppa in, ja. Så det blir kul. Nej, men vi vill försöka studsa tillbaks efter en tung match mot Borås där vi inte riktigt nöjd. Varken med försvar och anfall. Så nu vill vi försöka studsa tillbaks och hitta tillbaks till hur vi vill spela. Fryshuset då, vad är det för lag? Det är ett lag som vill springa mycket, attackera. De tar gärna snabba avslut, så det gäller att man är förberedd på det. De vill även gå på offensiva returer, så det gäller att vi blockerar ut. Sen är det våran tur när vi har tagit returen, och då vill vi köra på. Vad har vi pratat om på träningar på sistone då? Nej, men det är framförallt kanske få lite mer bordrörelse i anfall. Försvar just mot Fryshuset måste vi hitta våra gubbar snabbt, så inte de får springa i massa lätta layups. Vad säger du om matchen mot Borås där? Det var ju jämnt i tre perioder, fjärde perioden. Vad händer? Ja, det blev ju inget. Vi spelade inte något speciellt bra försvar, varken i tredje eller fjärde tyckte jag. Vi släppte in 62 poäng, och det är ju alldeles för mycket. Då måste vi ha 63 poäng för att vinna matchen. Så vi vill tajta till försvaret, och samtidigt det jag pratar om, lite mer bordrörelse i anfall. Hur viktigt är det att studsa tillbaks direkt efter en sån här torsk? Jätteviktigt. Det är aldrig kul att förlora, och helst vill man ju spela match på en gång, men nu har det gått några dagar och vi har sett video och analyserat Borås och lämnat den, och så nu går vi vidare. Tackar.